Allez. Je vais être là. Ma. Hon är fått dem av. Hon är fått dem av. Bada laga ma udu. Jag kunde göra. Kom och den du jag har med du där och ni du. Nam och o. Wen ka fasa ang ng mga duka din. Tabay sa uudato ba ko tribu?